Hej, Elsa här från Elsas bokkilla. Det är i oktober, vilket är typ Halloween-skräckmånaden. Och jag är väldigt sugen på skräckböcker. Jag tänkte jag skulle, på Goodreads så har de listat typ 66 av de mest älskade skräckböckerna de senaste 3 åren. Jag har gått igenom den listan och tänkte jag ska berätta för er vilka böcker jag är väldigt nyfiken på att läsa. För jag är lite sugen på skräck, känner jag. Så vi tar oss igenom den listan, tänker jag. Och så får du höra några av de böckerna. Jag såg i den listan att jag har typ majoriteten av de böckerna står i min Goodreads-lista att jag vill läsa. Så vi ska inte gå igenom allihopa. Men kanske topp 5, topp 6, som jag vill verkligen läsa. Och jag vill såklart höra era tankar om de böckerna. Den första jag tänker på, och som har flera stycken böcker i den här listan, är T. Kingfisher. Han har böckerna som A House with Good Bones, The Twisted Ones, The Hollow Places. Är bara 3 av de böckerna som jag vet att jag verkligen vill läsa av honom. Och jag vet att de ska vara milda, skräck, mycket stämning. Och den som jag tror jag kommer börja med är The House of Good Bones, tror jag. Där det handlar om en mamma, är en dotter, son, vars mamma säger att nej, men det spökar i mitt hus. Så får man reda på massa saker. Men lite mild, stämningsfull skräck, sånt gillar jag. Sen har vi en bok som jag har på min TBR också, som jag verkligen velat läsa länge. Och det är ju The Sundown Motel of St. James, Simone St. James. Jag har ju läst 2 andra böcker av henne och tyckt om henne väldigt mycket. Hon har också så här stämningsfull skräck, där man liksom, där mystiska spökhistorier, där man typ, är det verkligen spöken eller vad är det jag läser för någonting? Och den här ska vara riktigt bra. En annan författare som jag är jättenyfiken på och vars en av böckerna jag ska precis påbörja. Och det är Grady Hendrix. Jag har precis påbörjat How to Sell a Haunted House. Det är nästa bok vi ska läsa i bokklubben och jag är så pepp. Det är han som har skrivit Horror Stir. Det är den här boken i alla fall. Som är typ IKEA-katalogen känns det liksom. Han har flera böcker som jag har på min TBR som jag verkligen vill läsa. Och jag ska äntligen som sagt påbörja min första Hendrix. Så jag är så pepp på det. Sen har vi en sci-fi skräck, Dead Silence, Barnes någonting. Och kolla på omslaget. Jag bara älskar det. Och det finns med på den här listan också. Jag är superglad när jag såg den här. Så jag vet inte riktigt vad den handlar om, förutom att man är ute i rymden helt enkelt. Och sci-fi överhuvudtaget är jag så dålig på att läsa, fast jag gillar det. Så den här kombinationen tror jag är perfekt för mig. Hidden Pictures, också en sån skräck som fanns med på den här listan, som också är en bok jag vill läsa. Alltså, jag vet inte riktigt vad den handlar om, mer än att det är ett barn, en pojke, det är bilder, inte så... den ska vara obehaglig, den är snygg som attans och verkar vara väldigt, väldigt bra. Bara omslaget och men känslan den ger mig verkar vara en bok för mig. Så vi får se. The Only Good Indians av Stephen Graham Jones har jag hört väldigt bra om. Och den ska också vara en sån här bok som är obehaglig. Lite sådär stämningsfull skräck. Ska den vara lite äcklig också kanske? Jag vet inte, men jag har hört otroligt bra om den här. Och det är också en sån här bok som bara klättrar upp i min TBR, som kommer närmare och närmare, liksom att jag verkligen vill läsa och ta tag i dem. Jag vet inte vilka som har läst den, men jag tror att jag har hört flera stycken som har läst och tyckt om den. Så nu har vi 2 stycken, i den här listan så hittade jag 2 stycken böcker som är som latinamerikansk känsla. Och en av dem som jag har haft länge är ju Mexican Gothic. Kolla vad snygg det är. Ja, det är väldigt... Omslaget, ni vet ju hur jag är. Jag gillar omslag. Läskiga omslag, snygga omslag. Och här har vi en riktigt, riktigt snyggt omslag som jag verkligen lockar mig. Och att det är en sån här mexikansk, sydamerikansk liksom så här skräck eller mysticism gillar jag. Och den här verkar jättebra. Och en annan som var med i den här listan som jag inte hade sett förut och som får mig att tycker väldigt spännande. House of Hunger. Och så här vampyrböcker. En bok som jag också hittade här som jag hade glömt bort att jag hade lagt. Förra året tydligen la jag in den. Och det är The Book of Accidents av Chuck Wendig. Det ska väl också vara typ så här någon slags dysfunktionell familj. Dåtid, nutid.
Ja, men den ska vara obehaglig. Som sagt, jag la in den här förra året, april 2022, och hade totalt glömt bort att det fanns där. Så nu såg jag den här och det verkar väldigt, väldigt intressant. Och kolla omslaget liksom. Hallå. Och självklart så alla Stephen King som finns med på den här listan är ju såklart en absolut måste. Så that goes without saying. Så jag behöver inte säga någonting. Den här boken, The Last House on Needleless Street av Catriona Ward. Den la jag till när jag såg den på listan. Men jag har hört och sett den liksom överallt. Men det är så här seriemördare, revenge, death, a stolen child, allt det där. Jag bara, wow, det här låter väldigt, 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 väldigt bra. Jag måste säga överlag så är den här listan otroligt bra. Jag hittade en hel del nya favoriter sådär. Eller inte nya favoriter, men böcker som jag verkligen vill läsa. Och alla Kingfisher finns ju, nästan till alla som jag vill läsa finns ju på den här också. Så var det nya bekantskap också, som jag inte riktigt hade sett så. Och jag är otroligt nyfiken på. En bok som jag vill prata om är den här Sundial, Catriona Ward igen. Och den här var också en här bok som jag la till förra året och som jag hade glömt bort. Kolla på omslaget. Jag menar, hur obehaglig och snygg är inte den? Jag fattar inte. Det är också där, det här fick mig att falla för den här boken. Twisty psychological horror. Alltså psykologisk, twistiga. Det är bara, jag måste läsa den på en gång. Och den har fått ganska bra, höga betyg ändå. Så Catriona Ward kanske en författare jag ska hålla utkik för. Jag vet inte, har ni läst någonting av henne? Alltså jag tycker den här listan var så bra. Riktigt bra lista överhuvudtaget för skräck. Speciellt jag som liksom är sugen på skräck men inte vet riktigt vart någonstans jag ska börja. Men jag är väldigt glad att jag ska börja på Hendricks böcker nu. Sen tror jag att jag ska gå och ta någon Kingfisher-böckerna. Men den här listan tyckte jag var så fantastiskt bra och jag ville bara att vi skulle gå igenom den lite grann. Och jag tog några böcker som jag är nyfiken på. Jag tittar på listan, det är därför jag tittar ner och inte på er. Jag vet inte, vad tycker ni om skräck? Blir ni extra sugna nu när det är oktober eller hatar ni skräck överhuvudtaget? Jag är ju sån som älskar skräck och kan läsa skräck i april eller mars. Det spelar liksom ingen roll. Men jag känner att just i år, oktober, har jag fått en sån här späcklig känsla och jag har haft en starkt sug. Så när jag såg den här listan så blev jag så här: tack så mycket Goodreads, nu ska jag gå igenom den och titta. Och det var många av dem som det är helt sjukt, jag vet inte om ni kan se, så många av dem där det står så här, want to read, att jag har lagt den på min Goodreads-lista. Jag är såklart nyfiken på vad ni tycker om skräck överhuvudtaget. De böckerna jag har pratat om, har ni läst någon av dem eller är ni också så nyfikna på det? Prata med mig i kommentarsfältet så hörs vi där. Vi syns nästa vecka. Ha det så bra. Hej då!